Startbilen rullar, det är det tredje loppet, vi för tre lunch dubbel 2, Voltrestaurangen. Då har vi 11 ekipage runt svängen, strax start, lopp 3. Vi är igång. Startgalopp för 6 PJ Winner. Snabb ut 3 Raro Tonga. Får på utsidan 7 Ella Hammering. Rygg på ledaren är Ines Fri. Det blir andra utvändigt för 4 Dame Sherry. Kvar i tredje spår 5 Konrads Magnus. Där framme är det 7 Ella Hammering som pressar vidare och tar över. Andra är i andra spår 2 Loman som följs av 9 Razor Kronos. I kön 12 First Enjoyment i andra spår innanför den, 11 Olivia Online framför i innerspår också 10 Pine Shot. 7 Ella Hammering i täten. 500 meter inleddes på 16,3. Har närmast 3 Raro Tonga. Snett utan på ledaren 5 Konrads Magnus. Tredje invändigt för 1 Ines Fri. Tredje i andra spår 2 Loman, fjärde utvändigt dunder favoriten 9 Razor Kronos. Fjärde på innerspår 10 Pine Shot, femte invändigt 11 Olivia Online. Sist i andra spår 12 First Enjoyment. 7 Ella Hammering anför upp till kilometern, jämnt tempo kommer dit på 16,1. Strax varvet hem i eftermiddagens tredje lopp, 7 Ella Hammering tar oss först ut på slutrundan med 5 Konrads Magnus nett på utsidan. Då angriper i tredje spår en bit ner 9 Razor Kronos. 2 Loman sitter kvar i tredje par utvändigt, andra utvändigt har 4 Dame Sherry. 9 Razor Kronos tar sig sakta fram i tredje spår, andres i tredje spår 12 First Enjoyment. Nummer 7 Ella Hammering leder fortfarande hela tiden närmare i tredje spår 9 Razor Kronos. 7 Ella Hammering har nu 9 Razor Kronos vid sig och kan inte heller svara. Per Linderoth bara forsar vidare halvarvet hem. Har 9 Razor Kronos tagit över? 7 Ella Hammering är tvåa. Men det är långt ner till de övriga från här om någon nu angriper då 2 Loman. Han kommer fort men det är långt fram till 9 Razor Kronos som nu har 300 meter hemma och kommer in för upplopp. Det är 2 hästar, 9 Razor Kronos. Men titta på 2 Loman. Han har gått en väldigt vass speed och ska vi se om han kan utmana också. 9 Razor Kronos leder, 2 Loman försöker att suga sig närmare. Tar sig väl något närmare också. 9 Razor Kronos, 2 Loman försöker komma närmare. Han gör det också men Per Lindroth svarar. Ah, kan det blir fight? Nej, det är 9 Razor Kronos.